I den här filmen kommer du lära dig att på ett snabbt och enkelt sätt söka fram ett antal vetenskapliga artiklar i databasen CINAHL. CINAHL är en vårdvetenskaplig internationell ämnesdatabas som innehåller över 3000 vårdvetenskapliga tidskrifter, det vill säga en mängd vetenskapliga artiklar. Ett vanligt söksätt för att komma igång är fritextsökningen och den påminner om hur du söker efter information i vardagen. Du skriver helt enkelt in ett eller flera sökord som du anser passar bra in på ditt ämne. All sökning den sker på engelska. Den här typen av sökning passar väldigt bra när du vill komma igång och få en första vy över den forskning som finns om ditt ämne, men också när du har uppgift att endast hitta ett fåtal vetenskapliga artiklar. En fritextsökning, ja, den innebär att du använder dig av egna sökord som du anser stämmer väl in på ditt ämne. Du söker också fritt i hela artikelposten, det vill säga den information som finns för att beskriva artikeln i databasen. Det här det är en artikelpost i CINAHL. Överst så ser du titeln på artikeln. Därefter så ser du författare och till vilken högskola, universitet eller samarbetsprojekt som hen är anknuten till. Du ser också tidskriften, år, volym, nummer och sidnummer. Här kan du snabbt se omfånget på artikeln, det vill säga en vetenskaplig artikel, ja den har ju minst 5 eller fler sidor. Du ser också språket och sen de viktiga ämnesorden, det vill säga taggarna som beskriver vad artikeln handlar om. Och de här är hämtade från en specifik ämnesordslista som kallas Thesaurus och den är kopplad enbart till databasen CINAHL. De här ämnesorden är perfekta att använda som sökord. Därefter så följer en sammanfattning, en så kallad abstract. Om jag gör en fritextsökning utifrån ämnet patientens upplevelse av att leva med diabetes så kan den till exempel se ut så här. Jag börjar med att skriva in en direkt bärande fras utifrån min frågeställning, till exempel living with diabetes. Den här frasen bör ge mig artiklar som handlar exakt om mitt ämne. Med hjälp av citattecken så ringer jag in att det är just en fras, det vill säga att orden måste stå ihop och komma i den ordning som jag har skrivit. Jag kan också använda den här listan för att ytterligare ringa in ämnet, till exempel så vill jag bara ha artiklar som har den här frasen i titeln. Och det här ger mig 113 artiklar att gå vidare med. Ett annat sätt att fritextsöka det är att dela upp sökningen med olika relevanta sökord. Jag kan till exempel börja med diabetes och experience. Jag kan själv välja att lägga alla sökord i samma sökbox eller så delar jag upp varje aspekt i olika boxar. Jag föredrar det senare som ni ser eftersom då är det enklare att bygga ut sökningen med synonymer eller liknande termer. Och så här blir resultatet av sökningen. Det blir över 3000 artiklar. En sökteknik som är bra att känna till för att kunna bredda sin sökning och öppna upp för fler ändelser kallas trunkering. Till exempel ska det vara diabetic eller diabetes, experience eller experiences. Med hjälp av asterisken så trunkeras min sökning. Jag får nu en träfflista på över 5000 artiklar. Sökningen har stuckit iväg rejält. Jag testar därför att bygga ut och samtidigt smalna av min sökning med hjälp av fras- och kombinationssökning. Det är ju patientens erfarenheter, så därför skriver jag in det i min sökbox. Jag väljer att sätta patient experience som en fras, men jag trunkerar också experience och patient. Det här hjälper mig att smalna av men också att specificera. Som ni ser så fick jag ner min träfflista till cirka 300 artiklar. Det behövs också ord för att leva med. Vi har ju redan living with, men begrepp såsom everyday och daily skulle också kunna fungera. Med hjälp av operatorn eller, det vill säga or, så kan du snabbt få in flera begrepp som kan passa in på vardagen. Det kan se ut så här. Det här är ett väldigt effektivt söksätt för att slippa att göra många olika sökningar. Man bara bakar in allt i ett. Men glöm inte att börja och omsluta med en parentes. Jag har nu fått ner sökningen till 54 artiklar. Du kan också förbättra sökningen och få ner träffmängden ytterligare genom att använda Show More. Här kan du lägga till tid
och peer review. Jag kan ju också använda den här listan som finns vid sökboxen för att få ner min träffmängd ytterligare. För att välja ut bra artiklar så läser du först titel, abstract och sen ämnesord, det vill säga taggarna. På så sätt får du en bra bild av innehållet. När du gör det kommer du också stöta på andra intressanta ord, uttryck och fraser som kan användas i en ny sökning. Det här sättet att snabbt analysera och ta tillvara på andra sätt att uttrycka sig på är en väldigt användbar strategi för att kunna komma vidare i sin sökning. Men tänk på att fritextsökningen inte alltid är det bästa alternativet. Speciellt om du har behov av att göra en bred och heltäckande sökning. Där syftet är att försöka hitta allt eller en stor mängd av den forskning som finns om ett ämne. Då bör också den så kallade ämnesordsökningen användas. En fritextsökning ger dig bara forskning som uttrycker sig som du gör. Vilket är tillräckligt om du bara är ute efter ett fåtal artiklar. Men vill du bredda din sökning behöver du ju även kolla in hur Signal vill att man ska uttrycka sig om ett ämne. Och det gör man med hjälp av deras ordlista, en så kallad thesaurus, Signal Headings. Så, med hjälp av fritextsökningen i kombination med trunkering, fras och kombinationssökning så kan du snabbt komma igång och hitta relevanta vetenskapliga artiklar i Signal. Du hittar alla dina gjorda sökningar i sökhistoriken. Med hjälp av Share kan du dela med dig av en träfflista. Och med permalänken så kan du dela med dig av en unik artikel.